Nu ska vi bada i Kvarndammen för andra gången är det för oss. Idag var det inte en enda människa här, det är helt tomt. Där är Kasper, han har sin handduk. Vi väntar på John och Madde Wilton ska också komma. Och pappa parkerar bilen. Utan Dennis. Ja, Dennis gör något annat idag. Han är med kompisar. Så får du vara med oss. Titta! Vad gör du? Men det är så jävla enkelt det bara. Ja. Är det? Ska Kaspian bada? Ska ta dina puffar sen för det är ganska djupt. Det blir djupt här ganska snabbt. Men det var fint det var. Men filma här nere, du får fiskar. Det är fiskar. Vänta, en fisk! En fisk! Men när man ser dem i kameran. En till fisk, en till fisk! Ja, det är massa små fiskar där. Ska jag få filma det, får jag se? Ja, nu har jag zoomat in lite. Oh shit, ser ni? Oj, det där är en blå helikopter. En trollslända. Åh, där är jättestor! Jag ser den! Jag ser det på kameran! Ja, jag är med. Ja, men, jag fattar. Fantastiska. Kan jag få filma då? Jag filmar dig, ja. Jag har tryckt på. Den är på, du kan filma. Den är på. Ramla inte i bara. Såg du en stor fisk eller? En fisk. Så här framme är den. Två fisk. Tre fisk. Fem fisk. Med fyra fisk. Här kommer John och Madde. Hej, hej. Hej. Hur är de? Vi är ensamma, det är ingen som badar. Alltså, någonstans. Va? Varför då? För det är ju höst. Det är höst. Det är söndag. Det är söndag. Skolan, eller förskolan. Nej, skolan. Jag började till skolan redan. Med sex års. Ja, men det är förskoleklass och det är som skolan nu. Jättebra. Han ville gå på lördagen, så det gick bra. Och lilla gubben, sover då? Han bajsade ner sig hemma, så han fick bada innan vi gick. Ja, det var det jag räknade med. Jag sa till Kasper, han bajsade säkert också. Ja. Nu är berget ledigt. Ska du bada, Kasper, tror jag. Vad sa du, att han har... Större huvud! Tror du att du har vuxit på några dagar? Ja, varje dag. Det kanske du har. Man vet aldrig. Ja, vi ser ju tydligare, ni ser ju den här tiden. Så. Ja. Vi ser ju tydligare om man växer. Vi har kafferna, så vi inte får jaha, vi packar ingenting. Så, men jag tänkte eftersom vi blev skjutsade med bil så går det fort. Det är ingen mjölk, va? Nej, men det är lugnt. Jag tar från ditt bröst, Madde. Ja, det kan det gå. Det är lugnt. Det kanske är tårta längre kvar nu. I papperskorgen. Ja. Oh, vad gott. Nu var berget ledigt så jag satte min handdukar där borta. Ja, men berget, ja. Ja, det var ju soligt där. Så, nu har vi badat här, fast vi filmade inte det då. Det är ju inte så lätt. Nu blir det lite fika här, eller vi har fika redan. Det var pappa. Rashid har kommit också. Kasper vill ha min telefon. Filma inte mig. Han vill ha min telefon. Josef, berätta när ankan jagar dig. Ja, det var en anka som jagar mig i vattnet. En solan. Han är båda. Och Wilton är vaken. Han sitter där. Han ligger här. Inte få filma mig. Nej, filma inte det Kasper. Kasper är sur för att jag tog telefonen. Lilla plutten. Undrar vad han kommer bli när han blir stor. Ser något i kameran dig, Kasper. Ser någonting? Är det Kasper? Filtern. Ser fel. Trötta dörr. Hej. Titta där ska du titta. Jag ser ett finger. Ja. Det ser jättesur. Och Rashid, du har te, va? Ja. Såklart. Alltid te. Och Madde dricker kaffe här. Kan jag upp så här så typ. Det är kaffe i socker i. Nej, det var ingen socker den gången. Nej, jag har socker i man vill. Fast vi är inte mer. Jag vill ha socker i min kaffe. Jag tror inte, har ni socker med? Nej. Nej. Det var inte så lätt. Vi har mjölk. Nej, det har ni inte. Vad Maddes? Kan jag få bara i kaffe? Vill du ha kaffe? Du smakar från min då. Jag har ju min rosa kopp. Min kaffe. Vad smakar? Jag tror inte du har någon med kopp. Min. Vad är det? Ska det bli...